dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. På er och välkommen tillbaka till en ny video. Det är onsdag då, alltså inte tisdag utan onsdag. Klockan är nu 5:50 och det är den 28. Ja, de har ju kommit ut med en ny tävling i Dandel. Jag fattar inte riktigt vad de har för dille just nu på att varför det alltid ska vara västen överallt. Så nästa vecka kommer det västen, det är västen hit och det är västen dit, så jag behöver lite trött på den. Och sen har jag huvudvärk på det också, så att vi ser hur det här blir. Min hjärna brukar återställa sig lite grann, så att jag kommer ju vara. Men det är ju en working education tävling med att Jorvik Ranger Lewis i Mistral för att delta i vår nya Jorvik Rangers working education utmaning 2. Den dagliga tävlingen är permanent och du hittar den i Dandels paddock. Om du klarar den ger den dig 150 XP. Jag tycker det liksom, att den ligger så avlägsen. Det finns ingen transport i närheten utan man måste springa. Och så är det så lite XP-testen. Paddock tillbehör har kommit också till paddocken. Paddocken i Mistfall har nu också systemet med paddock tillbehör. Som alltid kan du välja mellan tre olika sätt med tillbehör. Det finns möjligheter till gymnastikhoppning, work education och ett minimalistiskt sätt som passar jättebra för att gå igenom eller öva på ridlektioner. Klicka på anslagstalen för att välja bland de olika alternativen. Rotering av magiska hästar. Den här månaden återvänder Kambos. Tillina och Kambos har en magisk band till Jorviks virvlande hav. Jorvikiska sjöfarare berättar fascinerade sagor om magiska sjöhästar som bara dyker upp när Jorviksbor verkligen behöver hjälp. När Tillina och Kambos skulle jag vilja säga, men det är väl Kambos, är i sin normala form är det förklädda till Aklatikéer. Hitta den vid Fortpinta-stranden och låt en av dem vara en del av din familj för 850 starcoins. Tillsammans med deras magiska hästar kommer magiska hus i form av jättemantorna, pärlskimrande panda Ray. Det här magiska föreslagen kan flyga och skulle gärna upptäcka Jovik vid din sida för en adoption. Mitt jävla uttal alltså, I'm sorry för det alltså. Abduktionsavgift för 400 stakvis. Tillina Kambos och deras hus är tillgängliga i 3 veckor. Det kommer att lämna Jorvik i samband med en onsdagsuppdatering den 19 juli. Och så säger jag nästa vecka på tal om ännu mer västen. Du och dina vänner är inbjudna till Camp. Västen, spenderar dina drömsommar på Starshine Ranch. Och Starshine Ranch just nu är ju typ tekniskt sett hemsökt. Folk blir utloggade, folk fryser fast, folk, alltså det är liksom spelare fryser fast, spelare blir utkastade, spelare, alltså det går inte att svara där. Det är typ kaos. Och sen med det här med styrbyggarna också, det har de ju fortfarande tydligen inte fixat. Men här har vi det jag precis pratade om med hästarna. Husdjuren har jag redan, så jag kan tyvärr inte visa er, men de ser ut så här. Det är dem. Sen har vi ju hästarna. Den här har jag. Vet jag. Ser ut så, den är omagisk. Och sen har vi även den här. Den här har jag inte, jag hade den innan. Men jag tycker inte om klakterarna. För att sadeln sitter liksom inte där. Den sitter typ där. Om inte typ där uppe. Jag minns inte hur du sitter. Men så här ser den här i alla fall ut. Den är omagisk. Och så här ser den ut. Den är magisk. Det är det. Jag har ju lite lätt ont i huvudet. Så att snurrig kommer jag vara. I valordning. Vi skulle ju kunna, nu ska vi se, vi ska ju till Dandel, men jag tänker mig, här, det var staket där. Vi skulle kunna åka till ranchen
Nu blir inte det här under, eftersom att de har inte uppdaterat det här under dagens uppdatering, utan det är bara Dandel och sen de magiska stöna. Men det har ju kommit lite grejer i ranchen och runt Figaro som jag upptäckte häromdagen, eller det var väl i måndags jag upptäckte dessa saker, tror jag. Eller om det var igår, jag minns inte riktigt. Och de är borta, han är borta. Kanske blir lite lugnare. Vart kan vi åka? Var kan vi springa först? Vi kan springa upp hit. Ah, det var träd där. Nu ska jag bara hitta vägen dit också. Ja. Jag kan vägen hit, ja det kan jag. Men det är bara att försöka hitta dit också. Vi har alltså, nu ska vi se, fyra ställen som är uppdaterade. Här har vi ju en uppdaterad stuga. Lite spoiler för er som inte har gjort uppdraget med Gander och Helge. Eller Helga. När de ska få den här sommarstugan. Jag har nog ingen bild på sommarstugan, hur den såg ut innan. Så det kan jag tyvärr inte lägga upp. Förlåt för det. Jag brukar annars lägga upp det, men nu har inte jag det, så att det går inte. Sen, tusen tack för att du kan säga det redan även här, men ändå är jag här och röjer lite. Tusen tack för att du klickade på prenumerationsknappen. Om du är ny här, välkommen till familjen. Jag hoppas på att du ska trivas här. Så är det. Välkommen, välkommen. Jag är så glad att du klickade in på kanalen och ville prenumerera och gör mina dag möjliga att kunna utveckla och bli bättre. Och når vi 200 prenumeranter så kommer jag ha en livestream som är mellan typ 5 och 6 timmar kanske. Jag hoppas, men jag är ändå i 177 tror jag att vi ligger på. Men här har vi i alla fall den. Lilla, det ser exakt likadant ut på insidan, så att vi behöver inte gå dit, tänker jag. Var det trångt? Jag ska försöka, men hur ska jag, hallå? Nej, nu har jag fastnat. Nej, det hade jag inte alls, jag började bara backa. Aj, men Thea. Så här ser det ut på baksidan. Och så tänker jag mig att vi springer ut härifrån och så springer vi ner till gamla björngrottan, för björnen där inne finns inte där nu. Jag vet inte var de har flyttat på den överhuvudtaget, men han finns inte kvar i alla fall. Men då är det hit och det är upp här. Ni ser ju liksom, det är helt annorlunda här. Här har vi ju. Så här ser det ut. Här uppe. Så annorlunda ut. Ska de blomma där också. Och sen har vi två ställen kvar. Här finns det ingen björn. Jag vet inte riktigt var han tog vägen. Men man kan springa upp här. Så kan man... ja. Gå ut här. Ta lite bilder om man vill det. Så här har de ju uppdaterat, så här kunde man ju inte göra innan. Liksom. Så här kan man vara. Och man kan springa upp hit och ta ännu mer fina bilder om man vill det. Här brukar jag stå och ta bilder. Tog en bild här om dagen. Under midsommarafton tog jag faktiskt en bild här. Så jag kan lägga in den här uppe någonstans. Jag stod här och tog bilder. Så ja, det finns. Åh gud! Jag fick väldigt fel. Jag vet att Hestis kommer ner här på något vänster. Tjolahopp, det gick. De har kommit med någon ny, alltså inte uppdaterat, men de har liksom uppdaterat lite utav ranchen överlag. Med lite nyare grejer, med någonting som typ påminner mig om typ Redwood Point eller Wild Woods eller... Svanstoppsbyn. Och jag vet inte riktigt varför det ska ligga just här. För jag tycker inte det passar riktigt. Men det är jag det. Nu får ni se mig lite lätt förvirrad som vanligt. Där har vi den. Den kan vi ta. Här har vi lite
uppdatera. Det var ju jättefula staket här innan. Här var det jättefula, det var ju liksom såna här byggarbetsstaket innan. Men det har de ändrat på nu, så nu ser det mycket fräschare ut. Fortfarande, man behöver uppdatera det här huset, för det ser inte lika fräscht ut som staketet, så det ser lite roligt ut. Men så här ser det ut. Här. Och jag tror att vi kommer komma upp här. Ja, det kommer. Ja. Så att man kan kliva upp här. Man kan, det ser mycket större ut när man är där borta. Och här ser det mycket fräschare ut. Och så vidare. Nu är det ju inte det här vi ska kolla efter. För det här kom inte under onsdagsuppdateringen idag. Utan det har funnits här ett tag. Så att ni tänker på det. Så att det här är liksom inte en, så ni inte liksom blir irriterade på Starship. Och bara, men varför var det, varför har ni inte sagt någonting? Varför har ni inte skrivit ut någonting? Ja, det är ju för att det här kom bara sådär. Helt plötsligt så fanns det där. Och jag liksom bara såg den då och bara, någonting stämmer inte, för det har absolut inte varit in. Så det är liksom, jag vill säga lite redan nu när jag ändå har er på tråden. Här har de tagit bort lite blommor, höll jag på att säga, men tagit bort lite träd. Det har de tagit bort här, så det ser lite fräschare ut här borta. Och sen ser ni ju här. Här ser det ju liksom såhär bara, skumt, typ. Det tyckte jag också. Jag tyckte det var jättekonstigt. Men här uppe finns det lite grejer. Eller lite grejer, det är liksom bara en platt. Men det, liksom, det ser ut så här. Här uppe finns det ju röda snöret stig. Man kan komma till röda snöret stig här. Men så här ser det ut. Just nu. Jag vet inte om det ska komma något uppdrag här. Eller vad som sker, jag har ingen aning. Eller om det bara ska se ut så här. Att de tittar att det såg snyggt ut. Jag är inte en blekast aning. Men här om man springer upp här så kan man komma upp till röda snörestig. Och det ser ni liksom. Kommer man upp till röda snörestig. Men jag vet inte riktigt varför de lade till det här. För det här ser ju verkligen ut som en svansstoppspin. Där uppe där Athena står. Det lilla fölet som man får 50 XP. Det ser typ ut så här. Så här har vi ju liksom, ja, men jag vet inte riktigt liksom vad de tänkte skulle vara här. Jag har absolut ingen aning. Absolut ingen aning. Så jag vet faktiskt inte varför det ser ut så här. Så att ni kan springa hit och titta om ni vill det och titta och utforska lite mer. Nu bara springa runt och typ visa er lite snabbt. Här är det ben. Vad för ben, det vet jag inte. Men det är ben i alla fall. Och här har vi då lilla Simbaberget som folk tydligen säger. Eller rättare sagt spelare säger. Här är lilla Simbaberget. Jättefin utsikt tycker jag i alla fall. Här är Sydhoven tror jag. Men ja, kanske kommer mer grejer. Jag har inte en aning. Jag vet inte. Jag har nöjda koll. Men. Nu var det inte riktigt det vi skulle göra. Kan vi komma ner här utan att då? Nu ska jag ringa hem. Och så ska vi ta oss till Dandel. För det var dit vi skulle egentligen. Men jag fastnade på andra grejer. Upsie. Jag brukar göra det. När jag ser grejer i spelet så brukar jag bara. Åh, men det här ska vi göra. Och det där ska vi göra. Och det ska vi göra. Och det där ska vi göra. Och det där. Och det. Och det. Och sen bara fastnar man på allt annat istället. Det var typ det man skulle göra från början. Jag måste nog ta en huvudvärkstablett innan jag börjar göra det. För jag har lite lätt om till skall. Men det var det här vi skulle göra. Åh, jävlar, här var det folk. Och kaos var det här. Kan jag väl säga. Men det är den här vi ska göra. En till utmaning för icke-skogsvaktare. Jag är så glad att du är här. Sedan du prövade min tävling den första gången har det kommit massor av folk till Mistfall. Det är så mycket roligare att hålla i träningspass när jag får träffa mer folk. Vill du göra mig äran att bli den första personen som testar mitt senaste träningspass? Absolut. Åh, 20 XP. Åh, 150 XP. Åh, 20 där. Absolut, det kan jag väl göra. Och jag ska bara fixa här så att det är endast för medlemmar. Och vi har blivit lite fler i familjen till medlemmar i klubben. Och jag är så glad för det. Så att vi ska välkomna alla nya medlemmar in i Gold Gamers. Så Gold Gamers just nu är fortfarande öppen.
Den har inte stängts riktigt än. Och där jag tror inte den kommer stängas på väldigt länge. Vi är liksom bara 7 stycken i klubben. Just nu. Men du som vill och behöver en klubb så är du jättevarmt välkommen att kontakta mig. Jag kan skriva i här någonstans i rutan och även i beskrivningen till Goldgamers Instagram. Så är det lättare för oss att kontaktas där istället, för att Störstrubbel verkar ju ha den här funktionen fortfarande att man typ inte kan skriva någonting. Så det är lättare att kontakta oss där istället. Och den här klubben är ju lite mer för den här. Ja, men är du ej aktiv på Star Stable? Behöver du inte vara det. Vill du vara inaktiv så får du vara det. Vill du vara aktiv flera dagar i rad så får du vara det också. Så att det spelar ingen roll. Man är vad man har, eller vad du säger. Så att den klubben är liksom till för alla. Och vi har tekniskt sett ingen åldersgräns. Utan det enda vi kräver efter är 2 grejer. Och det är att man är mogen för sin ålder. Man kan vara 10 år och vara mogen för sin ålder i alla fall. Men liksom, man måste vara mogen för sin ålder helt enkelt. För att kunna vara med i vår klubb. För vi vill inte ha massor med tjafs, mycket drama, mycket kaos. Är du en sån person bör du inte söka till oss. Vi har ingen hemsida utan man söker via vår Instagram-konto istället. Jag tycker det är bättre. Men är det så att du bara skapar kaos i klubben, du är med i klubben och du skapar kaoset, då kommer du bli kickad från klubben. För vi tolererar inte sånt. Och vi tolererar heller ingen mobbning i klubben. Så mobbar en person eller mobbar någon ut över klubben, alltså inte inne i klubben utan någon utanför, då blir det också liksom, ja men alltså du får varningar då helt enkelt. För här vi skapar den här klubben för att alla ska kunna känna sig välkomna, kunna få en plats i livet, få en plats här på Störstribel. Det är liksom, klubben är till för alla, så att alla är välkomna. Den som vill får liksom följa med och vara med på våra äventyr. Vi gör allt möjligt från att prata med klubben, från att inte prata med klubben eller bara skriva på Discord eller bara skriva på Star Stables klubben chatten liksom. Alla välkomna, spelar ingen roll vilka. Och det enda kravet vi också har är att man ska ha Discord. Det är det enda kravet vi har också. Så att det och kom gärna tillbaka för att testa banan igen snart, och ta med dig några vänner också, okej? Jag är så taggad på att träffa nya människor. Så det var det. Det var liksom typ den där, men vi kan ta den där tvåan igen. Nu anar inte hur glad jag är att du har kommit hit för att testa i ett till av vår träningspass. Jag ska förbereda banan åt dig direkt, nu kör vi! Och så är det liksom bara ingen expert, men nu tog jag det ju långsamt förut, men vi kan köra så här nu, för nu är det inte alls lika mycket människor. Men sen när jag ska köra den där tavlan så tänker jag mig att då tar jag bort liksom, så att jag kan fokusera på det annat. Men som sagt, alla är välkomna in i vår klubb, så det är bara att kontakta oss. Du kan kontakta vår klubbledare också, Ninis. Hon är en av våra klubbledare. Sen kan du kontakta också på Instagram och skriva om du vill, liksom, om du inte får tag på oss eller får tag på mig som är klubbägare. Liksom. Hailey Nightstorm, alltså jag är klubbens ägare, så jag äger God Gamers. Så är det med det. Men än så länge så trivs alla som har sökt eller skrivit med oss till Gold Gamers trivs väldigt bra i klubben. Så det är ett positivt tecken i alla fall. Så att man ska... Jag kan inte göra 2 saker samtidigt, känner jag. Nej, men alltså man ska respektera... Man ska respektera andra som man själv vill bli respekterad. Och välkomna alltid nya medlemmar in i klubben. När man väl liksom... delas in sådär. Men nu ska vi sluta prata om det. Och så ska vi köra här igen. Mycket bra ride. Snälla, säg att du kommer tillbaka snart igen.
Ja, det kan jag väl göra. Nu ska vi in och ta de här... jag gick rätt igenom. Här, nu ska vi se. Nu ska jag bara ha medlen i där. Så här. Finns en. Det är ändå rätt mysigt att de har kommit ut med liksom det här, tycker jag. Så att, ja. Vad ska jag säga? Det här är ändå liksom om man har ridlektion eller bara vill komma hit och träna så kan man göra det. Nu ska jag inte. Så att det finns. Det är ändå rätt mysigt tycker jag i alla fall. Så är det. Men hörru du, hon ville inte det där. Det är alltid så när jag ska visa någonting. Så vill hon inte. Men. Så, ja. Nej men det är liksom. Jag trivs jättebra med klubben nu, att vi har kommit igång äntligen, kanske kommer längre fram, vad vet jag liksom. Men jag tycker faktiskt att det är trevligt att folk har hittat hit. Och sen har vi lite såhär, ja men, slalom. Vet inte vad den här kombinationen heter men. När det är liksom hopp och sen är det en galoppbom emellan. Oj! Jag började tydligen hoppa där. En galoppbom emellan och sen liksom ett hinder typ. Men. Så här. Ja. Men alltså det var ju allting som kom i dagens uppdatering. De här ställena som jag visar er. Som ligger mellan Figro och ranchen. Det kom inte i dagens uppdatering. Utan det är bara det här i Kölen. Kölen, jag vet inte om jag ska uttala det. Och sen de magiska hästarna som kom i dagens uppdatering. Så blir jag inte förvirrad om jag visar liksom någonting som inte ens har kommit ut. Liksom. Så att bli inte arga på Starstable om det är så att men hon visade det här och så där. Då är det typ ni som ska bli arga på mig. Liksom. Och inte på dem, för de har inte gjort någonting fel. Men ja, det var liksom bara det som hade kommit idag. I dagens uppdatering. Och har du missat när jag och Ninis köper häst? Eller jag rättare sagt köper häst. När hon får välja hästras och namn och allting så kan jag länka den i beskrivningen. Men det var nog allting som jag skulle säga och prata om idag. Otroligt fint. Just det, i och för sig innan jag börjar. Jag tror att det här är sista veckan på Regnboksfestivalen också. Utan otroligt fint av dig att just du ville kolla på den här lilla videon med mig. Jag hoppas på att du får en fin dag, kväll, natt, etc. När du väl ser den så hörs vi nästa video. Och visst, jag glöm inte gilla, kommentera på den här prenumerera på kanalen så du inte missar allt roligt som händer just nu. Vi säger väl så hörs vi. Ha det så bra så länge. Hej då, bye bye. Vi syns helt enkelt i nästa video. Ha det så bra. Hej då, bye bye. Ha det, bye. As long as we had each other.